Och Välkomna ska ni vara till ett, en helt video här på min kanal. Idag och folk så står jag med, eller står och står, jag flyger för jag är kreativ Creative tillsammans med Baxter. Hej Baxter. Hej hej. Hey. Hey, hej hej. <laughs> och sen har vi Elis. Hey, Elis. Hey, hej Elis. Eller även kallad Ikea Share. Då. Det här är alltså Sune och Håkan ifrån den nya eh, Sune Best Man filmen som går på bio just nu. Jag måste ändra världen bara här. Så nu är det just och dagen. Eh, idag åt folk, så här ser ni också att vi har ett S för Sune och ett H för Håkan. Idag så ska vi ha en liten qa video här på kanalen. För sist gång så hade vi en tävling där, nu ska, det är ingen spoiler här nu för folk kanske inte har sett den videon än, så ni får ju kolla på den här videon. Det finns en länk i beskrivningen till den här videon. Eh, där vi hade en liten ABBA Rules-jag mot Håkan och Sune. Men idag så ska Håkan och Sune tävla det känns så konstigt att kalla er för era namn i filmen. Mm. <laughs> Elis och Baxter ska tävla mot varandra. Aha, Baxter byter ut sitt H mot diamantblock. Han känner sig att han är lite, han är lite kaxig här på den här sidan. Man ska flexa lite. Ja, exakt. Man ska flexa lite. Idag ska vi ha en bildbattle, gott folk. Och då tänkte jag så här. Just för att vi ska ha en Q&A så tänkte jag att grabbarna skulle göra någonting samtidigt som vi har den här Q&A:n och då tänkte jag att en bildbäta blir ganska bra. Och jag tänkte att de skulle få bygga någonting ifrån filmen. Och ni vet inte vad ni ska bygga, eller hur? Nej. Nej. Eh, någonting som är med i filmen, utan... Nu har ju filmen redan haft biopremiär på bio, så detta blir ju ingen spoiler. så sett. Ja, det blir ju kanske en liten spoiler ifall ni inte har sett den. Men det <här> finns en ambulans med i filmen. <här> mm. Ja. Eh, och Jag tänkte att ni skulle få bygga en ambulans var. Så Suren, du får stå på den här sidan. Håkan, yeah. du får stå på den här sidan. Och Sen ska ni bygga var sin ambulans. Och Sen får ni, alltså tittarna, eh, bestämma vem som har vunnit genom att skriva antingen Sune i kommentarsfältet eller Håkan i kommentarsfältet. Är ni redo? Ja. Yeah. Då har ni 20 minuter på er från och med nu. 3, 2, 1, kör! Nu tänkte jag att vi skulle dra den första frågan. då. Och Det är eh, från en god vän. Till mig som heter polski ps Eller Polski, han brukar vara med i mina vloggar och filma mina saker och så. Uh, han skriver så här. En fråga till Elis då. Tycker, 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 ni, tycker du om de gamla filmerna? Har du sett de gamla filmerna? Sune och Håkan-filmerna? Mm, ja, filmerna? det har jag. jag det... har sett, jag tror alla Sune-filmer. Du har sett alla Sune-filmerna. Uh, ty, ja. Tyckte du om dem? Tycker du om dem? Ja. Eller ja. Tycker, du hellre, tycker du bättre om de nya? Uh, det är ju lite svårt att säga. Ja, det är för är att jag är det. med det är, ja. det är klart men, att du tycker den är bäst. Uh, ja. Ja, men Jag tycker att de är väldigt bra ja. uh, Baxter, har du sett de gamla filmerna? Ja, det har jag. Jag har, ju, jag har sett Sunes jul. Jag har, eller jag har sett alla faktiskt. Här har vi en intressant fråga som många faktiskt ställer ganska ofta till oss när vi gör Q&As mm. och det är är det, är det jobbigt att vara känd? Eller rättare sagt igenkänd? För, frågan är oftast, är det jobbigt att vara känd? Men det som de flesta menar är, är det jobbigt att vara igenkänd? Typ att man blir igenkänd hela tiden. Blir, ni, blir du igenkänd hela tiden Edis? Uh, inte så ofta, men det var, det var ganska mycket förut. Alltså runt premiären av den förra filmen. Uh. Men uh, det var ju ganska lugnt. Det blev inte så mycket. Det blev inte så mycket. Men hur har det varit ett året då? Ja, det har inte blivit än. Inte men eh, den, det, det, lär ju, det, det lär ju komma i samma svep som filmen har lanserats. Ja. Vi spelar ju in den här videon innan filmen lanseras, gott folk. Så att det är därför vi pratar i nutid, dåtid. Eh, Baxter då? Blev du igenkänd från förra, när du var med i förra filmen? Ja, det är ju mest... Eh, alltså, man blir ju det, men det är mest viskande och pekande. Och såhär, smygt, men ibland kommer folk upp och eh, frågar. Och, och frågar ibland om bilder och saker. Ja. Ah, eh, men tycker du att det är jobbigt när folk eh, typ smygfotar och viskar och pekar? Och, ibland, eller känner du att det är bara är, en del utav... Ah. Ibland när man är med kompisar till exempel, då kanske det inte är så roligt när folk kommer fram och fotar en. En egen fråga. Är, har ni Instagram? Mm, Jag har Instagram. Och, eh, Jag har. Du har också. In, du har Instagram och Elis har Instagram. Jag kommer ju naturligtvis lägga både Elis och Baxters Instagram-länkar. Eller namn, jag vet inte hur det funkar. Kan man länka till Instagram? Jag tror det. Eh, I beskrivningen här. Så vill ni gå in och följa dem där så får ni jättegärna göra det. Här är det någon som har frågat. Hade Wippit passat som Rudolf? Hade jag gjort det? Uh, nej, det tror jag ja, inte. Ja, det kan man väl säga. Ru nej. Alltså, på vilket sätt då? Rudolf är ju lite... Han är lite tokig. Han är lite virrig. Mm. Ja, han är lite tokig ja. Precis. Han är lite tokig. Är jag det? Nej. Inte. Nej, det kan man inte äh, säga. Det kan man inte nej. säga? Det här. Det, nej. det gläder mig. Svaret är nej på den här frågan. Jag hade inte passat som Rudolf. Okej, okay, då vet ni det folk. Jag hade inte passat som uh, Rudolf alls. alls. Uh, du, jag har en annan fråga här. Är Sune höjdrädd på riktigt? Alltså, är du, höjd, du höjdrädd i verkliga uh, livet? Uh, alltså? Nej, det är inte. Nej, det är faktiskt jag. Jag har blivit det med <laughs> Jag har blivit mer, mer och mer höjdrädd faktiskt. En annan fråga som jag mer eller mindre besvarade i förra videon. vet jag inte om jag riktigt klippte med det. Men hur gamla är ni? Uh, 13. Jag är nio. Ja, du, Baxter är nio. Och du går du i trean. Och Elis är tretton och går i sjuan. Hur kändes det förresten att börja högstadiet? Uh, ja, det var ganska lugnt faktiskt. Jag hade många samma lärare men också många nya. Jaha, är, är det samma skola? Ja, det Jaha, när vi fick börja högstadiet så fick vi börja på en helt ny skola. Jag går i en Sverigefinsk, inte... så det kanske är lite skillnad. Men vänta nu. Vänta nu. Går du i en svensk-finsk skola? Mm. Så du kan finska? Ja. Det är därför du säger... Säg, jag heter Elis. Uh, min nimen är Elis. Ja, bara en sån sak. För jag, när jag såg på filmen häromdagen, mm. så, så sa du något. Jag är rätt så säker på att du sa något på finska där, eller hur? Ja, det gjorde jag. Vad ja. sa du? Ja, du hade inte sagt det till mig? Nej. jag får inte spoila. Alltså... Mm. Eh, fast jag vet inte vad du sa. För att det, var ingen, det var inte översatt. Nä. Var det inte? nej Nej, inte det, inte, den film, inte det som jag såg i alla fall. Jag fick ju en liten länk, så att jag har ju sett den här filmen innan den hade ja. premiär på bio. Och därför fick jag nog inte subtitles heller. Men... Uh... aha, då får du säga det till mig ja. sen vad du sa. <laughs> För jag undrade, vad sa han där på finska? Ah, ja. Så kan det vara. Nej, hey, här då. Här har vi en klassiker, en sån som vi alltid får när vi drar en Q&A. och det är vad är era favoritmat Elis? Vad är din favoritmat? Vad äter du helst om du får välja? Av allt, uh... av allt du får äta i hela världen, vad äter du helst? Jag vet inte, det var en väldigt svår fråga. Ja, men Ja, Visst är det um... lite svårt att svara på? för jag. Ja, menar, det beror jag... ju på. Exakt. Det, det är lite så här vilken typ av, hur man känner sig typ. Mm. Jag det är nog samma sak du... för mig. Men om ni, um... Om ni får, ta, bara ni får ta något som ni känner på... Ra, ni får någonting som ni fick med er till en öde ö och det var ni tvungna att äta hela livet. Uh, det var det en ces, yes. oh, Jag tänkte exakt samma sak! Sa ni, sa ni precis exakt samma sak? <laughs> ja. Ja. Uh -oh. <laughs> uh -oh. Jag tror att ni har spelat... Det är proteiner, kolhydrater och allt möjligt. Den är sjuk ändå att ni drar samma, mm. sa, samma maträtt på. Jag tror, att ni har spelat, jag tror att ni har spelat in för mycket videos ja. med varandra. Ni känner, ni känner varandra för väl. Eh, en fråga då som, jag till, eh, som jag ställde till Elis och John i förra videon var, vad var den mest, vilket var den mest pinsamma, den pinsamaste scenen som ni spelade in? Och då, är det, då har jag ett väldigt starkt minne av att både Elis och John sa att det var en scen när ni skulle eh, pussa en tjej. Var det inte så? Mm, jag tror det. Det, det, var, den, det var den scenen som var mest liksom, pinsam eller jobbig att spela in. Hur var det den här filmen? Vilken var, vilken var den jobbigaste scenen att spela in? Liksom? Vilket... Mm, jag tror inte det riktigt var någon. Det var ingen sån, ingen sån jobbig scen alls? Det kanske inte var någon pinsam Det var det nog inte någon riktigt pinsam scen i den på samma sätt kanske. Men var det någon som var. Var det någon scen som var såhär extremt. Som tog jättelång tid att spela in. Som ni fick göra om och om igen. För att det blev typ fel hela tiden. Liksom? Ja, jag hade ju en scen med typ en fight-scen med Framtid Ja, det tyckte jag var riktigt coolt faktiskt. Ja. Den måste varit jätterolig att spela in. Och, och du då Baxter? Ja, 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 jag hade en scen när jag hoppade genom fönstret. Uh, när, du menar när Sune hjälpte till där, eller? Ja. Eller hjälpte till och hjälpte till. <laughs> ja, men jag tänkte med lakanet. Det är den. Det är den scenen, ja. Var, ja. Det, var det den som, tog längst, var det den som fick, ni fick liksom jobba mest med? Ja, den jag fick, vi fick väl ta om kanske 30 gånger. Wow. Ja, ja lätt. Lätt 30 gånger. Vad var det som var så jobbigt med den scenen? Alltså jag vet ju vad som hände. Nu vet jag ju man, kanske inte ni vad som man hände. Fick ju, man, fick luta, man fick ju slänga sig. Ja, ah, just det ah, kan du slänga dig lite hårdare? Lite hårdare. Ja, ah, just det. Nu kommer jag ihåg. Du, gjorde, du slängde dig verkligen. Så var det ja. Baklänges mm. var det va? Mm. Ja, det var det. Men du slängde dig också en gång Elis. När du skulle landa på, på backen. Nej, på en, på en skateboard. Just det, ja. ja det tog också Det var ju på en madrass. Ja. Mm. ja, det förstod jag ju naturligtvis. Jag men det var ju också på madrass. Men, Ach, nej, men, var... inga spoilers. Det är klart att det inte var en madrass. Det här har ju hänt i verkligheten, gott folk. Mm, <laughs> nej, det men, nej ja, men, det var... men ja. Den, såg ju faktiskt verk... den scenen såg ju faktiskt verkligen ut som att den skulle ha gjort ont. Liksom. Den såg ju verkligen... Ja, fast... Gjorde du det också? Ja, lite. Faktiskt. Det var faktiskt en annan fråga som jag fick av någon här. och Det var, var det no skadade någon utav er någon gång? Nej, inte I... riktigt någon skada tror jag. Nej, för det händer ju ibland tror... på filminspelningar, att man någon skadas. Mm. Typ, typ drickar en fot eller någonting. Mm. Nej, men jag tror inte det. Hi. Jag har inte varit med om det någon gång. Det är någon här som undrar om era kompisar är avundsjuka på er för att ni får vara med i en så pass stor film får man ändå säga. För Sune vs Sune förra året var ju typ den.. Eller det var den mest besökta.. Mest sedda svenska film Exakt. Det var 450 000 besök Över. Tror jag. Mm. Över. 450 000 besök. Så det är den, det är den mest sedda filmen. Hur, hur reagerar era kompisar på det? Är, är de avundsjuka eller tycker de bara det ska jag liksom? De, de blir nog inte avundsjuka direkt. Nej. Men de är nu så här, wow! Väldigt överraskade. De tycker det är roligt. Ja, ja men det är väl mest mm. så. Leon undrar, när, när filminspelningen var, fick ni vara borta från skolan mycket då? Mm, eller ja. Det var mycket borta från skolan. Ja. och när, när man är mycket borta ja. från skolan, så får man ta igen läxorna eller får man göra det liksom på filminspelningen? Eller hur, funkar, hur funkar det? Ja, man gör, det gör lite hur som helst. Egentligen. Det var både Asså. och. Så ni fick, liksom, eh, ni fick göra läxor på filminspelningen och eh, Sen fick ni typ göra läxor. Extra ja. mycket läxor hemma prov. Ja, just det. Jag hade ju nationella prov då. Jag hade ett kvar och det ha? gjorde jag i en skola i Göteborg. Ah, så du har det nationella, prov, nationella ja. provet i, i, i år under filminspelningen? Ja. I vad sa du? I matte? Ja. Hur gick det då? Det gick bra tror jag. Hoppas jag. Äh, Men gott folk, jag måste nog säga att tiden är slut nu. Nu, får det bli så, nu är det som det är. Jo, okay. det är faktiskt sant. Okay. Det är faktiskt sant. Nu är det slut gott folk. Nu kan ni hoppa över och kolla på varandras. Gavlar, vad stor! Oj! <laughs> jag sa ju det. Det är två helt olika byggnader. här. Men visst vi, vi, vi blev den bra? Ja, jag tyckte det. Ja, du har inget på insidan bara. Ja, nej, du har ingen Jag tänkte jag skulle gå igenom med båda här och kolla hur det ser ut här. Hur kände du när du valde orange här Elis? Jag vet inte alls faktiskt. Nej. Jag tänkte jag ville hitta något som var rött. Ja, men... men så hittade jag inte det på sekunder så bara orange blablabla. Orange blir bra. Det här är ett litet horn här. Är det någon sorts... Uh... Ja, jag tänkte att det skulle vara någon sorts siren. Men... Ja, ja, ja. Får se hur det ser ut på ja. insidan här. Och här har vi ah, ambulanssängar. Du, det här var en riktigt stor ambulans med tanke på att det får plats uh, åtta stycken sängar här inne. <laughs> ja. Och inte nog med det. Vi har ju galler här också, så det ser ut som att det är ett fängelse. Ja, jag tänkte djuren måste ju få vad sa du? Djuren? Ut. Ja, ja djuren! Ja, är ja. Djur, ja, ja, just det. Nu har, nu har jag inte jag har sagt det. Men jag sa ju bara ambulans. Men i, i filmen så är det ju en, en, en djurambulans. Det är en veterinärsbil. Är det ju. Ska vi kolla in Baxter här då? Du har gjort det lite mera eh, fyrkantigt. Vad har hänt här? Här är, det, här är det ett hörn. Jag vet. Jag hann inte. Det. det här hörnet här kanske skulle ja. bort. Ja, det jag tänkte. Så att det blir, så att det blir samma på båda sidorna. Mm. Du körde med på den röda och vita linjen här. riktig mm. ambulans här. Jag hann inte med resten. På linjen där. Nej, men det är okej. Okay. Det, det är helt okej. Okay. Det är därför det är, är såhär med build battle, så att Man måste ju så här välja hur stort bygger man ska göra också. Men du har ju väldigt eh, små däck här Elis. Det är bara... Ja. Uh. Hur, känner, hur tror du, att... kommer den här orka det? Jämför ja, med ja, mina. Det, det är stabilt. <laughs> ja, det är stabilt. Där. Men gott folk, jag tror att det var allt för idag. Eh, ett stort tack till Elis och Baxter, eller Sune och Håkan som de heter i filmerna. Eh, nu har ju redan den här filmen Sune Bäst man haft premiär. Den hade premiär den 20 december. Eh, men förmodligen så går den fortfarande på bio. Så Jag kommer lägga en länk längst upp i beskrivningen där ni kan det är din direkt länk till bion. Men Sune och Håkan, tack för att ni var med. Tack. Jag hoppas tack att vi får för... spela något annat någon annan gång. Yeah. Jag har hört att du är grym på Fortnite Håkan, stämmer det? Mm. Ja. Glöm nu inte att lämna en fet tumme upp. Kommentera, prenumerera och kika in grabbarnas Instagram Instagram-kanaler. Jag kommer att lägga länkar i beskrivningen. som sagt. Så ses vi imorgon i något helt annat. Ha det gott! Ej då!